ABs lopp, Euro Classic Trot, Next Year, treårens lopp. Och hästarna är nu samlade bakom startbilen. Favoriten tvåa från höger, Johan Untersteiner tränar och kör. Två Gas Meras. 100 meter till start. Startbilen släpper iväg fältet. Nummer 3, Nice and Quick inleder bra. Det gör också nummer 4, Fiery Heart ut i banan. Nummer 7, Extreme. Det är nummer 3, Nice and Quick, som har varit allra kvickast här inledningen. Tåget hand om täten, tåget emot nummer 4, Fiery Heart. Ner som tvåa i andra spår, nummer 7 Extreme, och två Gas Meras samlar i tredje utvändigt. Samtidigt som nummer 4 Fiery Heart kommer ner i rygg på ledaren, och då får nummer 1 Hit the Bar positionen som trea på innan. I tredje spår hamnar nummer 6 Booze. Fram i andra spår nummer 7 Extreme. 3 Nice and Quick leder, här kommer nummer 7 Extreme fram till ledande 3 Nice and Quick. Känner på ledaren, 500 meter, en 10,4. Och då är nummer 7 Extreme som har övertagit ledningen av nummer 3 Nice and Quick. Därefter nummer 4 Fiery Heart som är trea invändigt, fjärde invändigt för nummer 1 Hit the Bar. Då har nummer 2 Gas Meras hamnat som första häst i andra spår. Följd i sin tur av nummer 9 Redneck Woodland som har andra ytter. Där är andra spår nummer 8 Konrads Massiv. Sist i klungan där har vi nummer 6 Boosen framför sig, nummer 5 No One to Hold Them som har positionen som 4 på innen. 7 Extreme i täten. Och Gas Meras på väg fram i andra spår. 3 Nice and Quick, ryggledaren. Passering den första kilometern. Då stannar klockan på 1.13,4. Andra utvändigt för nummer 9 Redneck Woodland. Tredje invändigt nummer 4 Fiery Heart när vi ger oss ut på slutrundan. Ett Hit the Bar finns som 4 invändigt. Tredje ytter för nummer 8 Konrads Massiv. Fjärde utvändigt nummer 7 Booze. Sist på innen nummer 5 No One to Hold Them. Men det är fortfarande nummer 7 Extreme som har täten. 3 Nice and Quick bakom. Attacken kommer nu från nummer 6 Boos via tredje spår. Först utvändigt nummer 2 Gas Meras, andra utvändigt för nummer 9 Redneck Woodland. Mitt på den sista långsidan 1500 meter 13,9. 7 Extreme i dryga längdens ledning. 2 Gas Meras först utvändigt. 2 i andra spår nummer 9 Redneck Woodland. Ryggledaren för nummer 3 Nice and Quick. 7 Extreme leder. Nu kommer 2 Gas Meras fram i andra spår. 7 Extreme i täten. Galopp längre ner för nummer 4 Fiery Heart. Galopp för nummer 1 Hit the Bar. 7 Extreme leder. Här kommer nummer 2 Gas Meras som är på väg upp utvändigt om ledaren i andra spår. Sedan nummer 9 Redneck Woodland. Men in mot upploppet då. Med nummer 2 Gas Meras som har kopplat greppet. 2 Gas Meras leder. 9 Redneck Woodland finns på andra plats. 2 Gas Meras i täten. 7 Extreme försöker komma tillbaka. Men Johan Untersteiner vinner. 2 Gas Meras. Diskvalificerad häst nummer 5, No One to Hold Them. Ja, har du Lennart? Ja, det där var en prestation lite utöver det vanliga. Utvändigt i princip hela vägen och ändå avväpnar dem och vinner på 13-1. Sista halvvarvet 11-7, karriärens fjärde start för den här treåringen. Diskvalificerad häst nummer 4, Fiery Heart. Imponerande att se. Vi sa ju på förhand att det här var ett jättebra lopp, och det var det. Det var många bra hästar, men den här var ju huvudet högre än de andra, och ändå var det bra prestationen. Men det här var, ja, man blir mörkrädd och ser hur de kan. 13-1 är döda i sin fjärde start. Imponerande. Gas Meras, Johan Untersteiner alltså, vinner imponerande Dagens Dubbels första avdelning. Resultat lopp 8, V64s femte avdelning i Dagens Dubbels första avdelning, Emil Lundgren i Skåne AB:s lopp, Euroclassic Trot Next Year. Här segrar 2 Gas Meras, tränad och körd av Johan Untersteiner. Gas Meras är uppförd av Snogarps gård AB Ystad, ägs av stall Kennys, andelshästar 64. Och här har vi Euroclassic Trots helspriset till senast ägare och kör Sven. På andra plats kommer 7 Extreme, Stenhjul. 3 nummer 9 Redneck Woodland, Adrian Colgini, och ni följer mål 2, 7, 9.
Jag seger alltså till Johan Untersteiner tillsammans med nummer 2 Gas Meras. Vi har en del ägare som ser ut att vara på väg in i vinnarcirkeln. Delägare, ja. Ni är ett rejält gäng. Vad sa du? Ni är ett rejält gäng, sa jag. Hur många vi är, men vi är några stycken i alla fall. Alla är lika glada. Ja, jättefin insats. Ja, jätteroligt faktiskt. Känner alla varandra? Ja, det tror jag vi gör. Ja. Vi är från Kenny, Stall Kenny då. Ja. Så att, ja, det gör vi. Har du varit med på många, många hästar? Jag har en till hos Kenny som är hos Björn Goop då. Så att, ja, sen har vi köpt ett försto, jag och en kompis nu då, så vi ska satsa lite grann på avel och så. Ja, lite kul, ja, faktiskt. Är du ny som uppfödare? Ja, hon är precis inseminerad förra veckan och det är första vi har. Så det ska bli riktigt kul faktiskt. Så, direktighetskontroll nu på fredag. Hoppas att det har tatt och så. Va? Så att, ja. Kommer det sig att du börjar som uppfödare? Ja, ville prova det också. Jag har varit hästägare ett tag nu. Va? Så att, och sen slumpade det så lite grann. Att hästen stod hos Bosse Näslund utanför Vara där. Va? Och som konvalescent då. Och jag var delägare i henne först. Så att, jag köpte en och tänkte att hon var så jättefin att vi ville använda henne i avel då. Lycka till med det och lycka till med Gas Meras framöver. Ja, det var ju en väldigt fin insats idag. För att, ja, det ska bli jätteroligt. Kanske ska höra också vad hästens tränare och körsvän som är Johan Untersteiner. Alltså, många lyckliga ägare. Grattis Johan. Tack så mycket. Men vad säger vi om det där? Ja, men det var bra gjort. Jag tänkte faktiskt idag att ska vi vinna så behövs det nog en låg 13 tid idag, för att det var bra hästar och perfekta förutsättningar. Så att jag räknade med att vi var nog tvungna att göra det om vi ska vinna och förhoppningsvis åka till Gävle sen. Du tyckte han var bra, jag tyckte han var grym. Ja, jag tyckte han var bra. Jag är nöjd med det här. Det är en jättetrevlig häst, fantastiskt fin och han gör allting rätt hela tiden, hästen. Och Nick, hoppas han behåller sig hel och frisk, så kommer förhoppningsvis utvecklingen bli ännu mer framöver. Men när du begärde lite där borta? Ja, jag hade Adrian i rygg och var lite, ville liksom inte köra för mycket gapen på honom. Och sen gällde det att slå Stens häst också. Och Sten fick ju en rejäl öppning såklart. Han fick ju 10 första fem och då tyckte jag att 500 kvar där, då är det dags att gasa i botten så att vi slår Stens häst först och främst också där. Och ja, då fick jag bra feeling direkt när jag sa till honom. Då fick jag han i tömmarna och tugga på hela vägen in. Sen gick han fram och kopplade greppet och sen... Ja, han lyssnade på kusken hela tiden och han märkte att han var före den andra hästen. Och då direkt så tyckte han. Så att, ja, det är en härlig inställning verkligen. Var det någon skillnad på honom idag senast? Ja, det var det absolut. Det var helt annat tryck i honom idag. Sist var han bara seg tyckte jag. Så jag var lite missnöjd faktiskt trots att han gick en 14 tid i tredje starten senast. Så nu kände jag att... Att jag hade åker med tömmarna liksom, det var inte bara tiden utan jag hade bra feeling. Vad sa du nu, vad gällde härnäst? Ja, E3 kval, jag vill liksom ha, jag tycker det är en häst med potential för det, men samtidigt så må vi ju veta att det fungerar om vi ska åka till Gävle och prova mot de allra bästa, och det tycker jag är kvitt och tick vi idag. Grattis till detta och lycka till med E3. Tack så mycket. Det är Johan Untersteiner och gänget kring talangfulla Gas Meras som gör sin fjärde start i karriären. Det var den tredje segern och tiden alltså 1:13,1.
Och då följer Segerflir i lopp 8, V64s femte avdelning, Dagens Dubbels första avdelning, Emil Lundgren i Skåne AB:s lopp, Euro Classic Trot Next Year. Här ser jag två Gasmaras, tränad och körd av Johan Untersteiner. För här sitter Johan och jag.